Hur många kvadrater krävs för att vinkeln ska vara mindre än 2 grader? Och Här så får vi helt enkelt använda oss av samma samband som vi tog fram i den tidigare uppgiften. Det här då. Och är ni intresserade av hur jag kom fram till det så får ni titta på uppgiften här. Men jag ser då att tangens för den här vinkeln, 2 grader då. Ska vara lika med 1 delat med n där n är antal kvadrater. Så då får jag att n är lika med 1 delat med. Tangens 2 grader. Och då slår vi det på räknaren 1 delat med tangens 2 grader. Så där, då får jag att n är ungefär lika med. 28,6. Och Då är det alltså 28,6 stycken kvadrater som eh, krävs. Så svar. Och 28,6 kvadrater kan jag inte ha utan jag behöver eh, 29 stycken. Så det krävs 29 stycken kvadrater.